Tack. Hej och välkommen till Slöjdbiografen. Här kommer nästa film som handlar om 3D-printning. Så Anders och jag, vi ska, eller det är faktiskt mest Anders som ska idag visa... Ja men kolla där, det var roligt. Anders ska idag visa hur det går till att man får det från datorn, alltså programmet när det är. Man har ritat någonting som man sedan vill 3D-printa. Hur får man det från datorn över till den här? Och det är det stora mysteriet, i alla fall för mig, men det får Anders visa. Så nu tar jag över kameran och så filmar jag Anders. Tjena, tjena. Anders här, ni står med i del 1. Nu sitter vi i datorn här i Thais kontor och det vi har gjort nu det är att vi har designat den här raketen som jag gjorde. Och den ligger här nu på skrivbordet där vi har sparat den. Det blev ju först en zip-fil som jag sen dubbelklickade på och så blev det ju en blå mapp där som heter raketen. Så det jag gör är att jag dubbelklickar på den och hittar då mitt objekt. I det här fallet just nu heter den tinker.obj, men det här kan man ju döpa om som man vill. Men ni ser att ni ser siluetten av raketen där. Så det jag behöver göra är att dubbelklicka på den. Och då öppnas den filen i det här programmet som heter Flashprint. Och det är det här programmet som används då för att kommunicera med 3D-skrivaren. Nu står det här att ett error har inträffat. Det kan vi bara ignorera eller reparera. Jag brukar trycka på ignorera. Här ser vi nu min raket som jag designade i Tinkercad tidigare. Mm. Men det först innan vi börjar göra inställningar här så ska vi slå igång 3D-skrivaren så att den är påslagen. Okej, okay. Ja. Och det är ganska enkelt. Mm. Vi har en touchskärm här och en endaste liten knapp. Och den du behöver göra är att trycka på den. Mm. Kanske lite hårdare. Där. Mm. Mm. Så kommer den att ja. Pipa igång. Så spelar den en vacker liten trudelutt. Mm. Så nu är den där igång. Och jag har öppnat upp min raket här. Det här rutnätet vi ser här. Det är, kan man säga, arbetsytan och det är egentligen som en visualisering av själva... Av den här blåa plattan den blåa som är här borta, va? Den här, okej. Okay. Mm. Så det är det fältet man har arbetat på. Det är där nu raketen kommer att printas ut. Mm. Jag kan göra inställningar, nu har jag designat färdigt den här raketen, hur stor jag vill att den ska vara så. Men jag kan göra in ytterligare inställningar i det här Flashprint. Till exempel så kan jag göra raketen större eller mindre eller vrida och vända på den så. Mm. Men det behöver vi inte göra nu. Vill jag se på den från olika håll, då kan jag använda musen och hålla in höger musknapp för att kunna kika på den från olika håll. Mm. Vill jag zooma, då kan jag använda mittenhjulet och zooma in och ut. Ja. Eller flytta kameran med vänstra knappen. Mm. Höger, vänster, uppåt och neråt. Ja, just det. Ja. Just nu, den här raketen är inte särskilt, den har inte särskilt komplicerade former. Den har inte så mycket som hänger ut åt sidorna och sådär. Men gör man lite mer spektakulära 3D-objekt, då kan man behöva, när man skriver ut, lägga till supports heter det. Stöttepelare alltså. som används då för att det ska bli en bättre utskrift. I det här fallet så, om vi tittar in här under raketen, så har vi lite grann som sticker ut här i luften. Ja, just det. Så jag kan, om jag vill, lägga till supports där för att få, så att det inte ska bli fel när jag skriver ut det. Ja. Mm. Och det gör jag här, jag klickar på supports. Supports där, ja. Okej. Okay. Mm. Klickar där. Mm. Och då dyker det upp en meny här till vänster. Du kan välja hur supporten ska se ut och så vidare. Mm. Jag brukar gilla att använda de där som ser ut som bara vanliga streck. Ja. Och då finns det så enkelt att välja på autosupport. Då tänker datorn själv, vart behövs det supports någonstans? Okay. Så klickar jag där. Då ser ni hur det dyker upp stöd här. De här kommer att skrivas ut och de kommer vara med i modellen. Men de bryter man bara bort eller filar bort eller klipper bort eller så sen när man är klar. Och för de är väldigt tunna, det är lätt att ta bort dem. Ja. Mm. Mm. Vi stänger ner den rutan, jag zoomar ut lite grann. Sådär. Och nu tycker jag att jag är färdig. Jag kan ju... Jo, just det, de här rutorna också. Mm. Varje ruta representerar
en gånger en centimeter. Ja. Så jag kan se ungefär hur stor den här blir då. Mm. Mm. Så att den kommer bli ungefär 4 centimeter bred totalt och några centimeter hög. Mm. Nu ska jag connecta till 3D-printern och då behöver jag gå upp här. Ska vi se. Den där solfjäder, wifi-symbolen. Ja. Den klickar vi på och så väljer vi Finder. Aha. Det den heter, FlashForge Finder. Det är 3D-printern. Det är 3D-printern, precis. Mm. Så nu har jag kopplat upp mig mot den och för att då kunna skicka över den här raketen till printern, då klickar jag här på play-knappen som heter Start Slicing. Mm. Klicka där. Då får jag upp en ny ruta. Mm. Här behöver jag inte göra några särskilda inställningar egentligen. Man kan ju gå in och göra expertinställningar. Mm. Men jag tror inte det behövs i det här fallet. Det blir nästa video. Det är nästa video. Ja, jag klickar på slice. Ja. Så. Då räknar, det som händer nu är att programmet räknar ut hur den här 3D-skrivaren ska bygga upp den här raketen. Ja. Hur många lager ska det vara och sådär. Mm. Men det är ingenting som man behöver tänka på så mycket utan... Mm. Nu är jag redo att skicka den här till printern. Låt klicka på den där. Vänta, jag måste hänga med här. Kolla så man ser tydligt. Ja. Send to printer. Send to printer, det. Ja. Det låter ju logiskt. Så vi klickar där. Ja. Då får vi upp den här rutan. Mm. Då väl klicka på IP-adress. Mm. Och då är den redan inskriven här sedan tidigare. Så här behöver ni inte ändra någonting utan bara välja Connect Machine. Mm. Så, då kommer den här. Upp och då, här ritar vi vår 3D-skrivare. Då kan jag ge den ett särskilt namn om jag vill. Jag kan ju kalla den för raketen. Mm. Sådär. Så. Och nu streamar den ritningen till... Så nu far den genom luften. Nu far den genom luften, precis. Till 3D-skrivaren. Jaha. Det tar några sekunder beroende på hur stor... Mm. Står det här downloading files står det här. Ja, det står downloading files och nu verkar den vara klar va? Ja, men då ska den starta automatiskt. Och nu händer det grejer här. Alltså det här, det är ju magi Anders. Jag har i många år trott att det här var alldeles för tjorvigt för oss, men det är ju, det går ju att förstå det här. Det kommer ta ett tag för den att värma upp och sådär. Den ska bli 220 grader varm den här Men jag lyfter den där plattformen också. Det är så häftigt det här. Mm. Men nu värmar den upp alltså. Ja. Nu är vi halvvägs. Ungefär 100 grader är vi på nu här ser jag på datorn. Yeah. Ja, just det. Ja, det står ju här uppe på displayen också ser jag nu. Så lyser det lite grejer. Ja, det tar lite tag innan vi varm. Men ja, då går det ju ganska fort ändå. Mm. Men... Och när den så har värmt upp så börjar den att skriva. Då kommer den att börja skriva ut och den börjar nerifrån såklart. Yeah. Och jobbar upp. Mm. Den där lilla modellen tar väl kanske, vad skulle jag gissa, det står inte här just nu men ja, 10 minuter, en kvart kanske för den där lilla. Ja just det. Måste, måste man avsluta den eller köta den allt som den själv? Den slutar automatiskt. Mm. Kan man lämna den liksom? Man, och så ja man kan den. Lämna den men man... Var försiktig så att man inte rör i 3D-skrivaren eller rör i bordet eller sådär. För då kan det störa utskriften om det blir fel. Ja, just det. Man ska också akta fingrarna för den blir varm. Ja. Den blir 220 grader. Så man bränner ju sig på den här. Nu är den på gång. Ja. Vad coolt. Så att... Ja. Det vi kan göra nu, det är väl att, inte vet jag, pausa filmen och så ser vi det färdiga resultatet sen kanske. Ja. Eller har vi något annat vi ska säga? Jo, en till grej jag skulle säga att när den skriver ut den här nu, då gör ju den det i, den blir ju liksom lite ihålig, den är inte solid. Nej, just det. Den här, utan den fyller i den med lämpligt material så att den ska spara så mycket plast som möjligt. Ja, just det, den skapar en struktur. Ja. Men vill man göra föremål som är mer solida, som har lite mer innehåll, då måste man gå in i expertinställningarna och välja hur mycket ifyllnadsmaterial ska man ha. Ja, just det. Och det är en funktion som heter infill, heter den. Men det är på expertnivå. Inställningarna. Jo. Och det är ju kanske något vi kan
göra i en tredje och fjärde film så småningom när vi börjar använda det här och se att okej, okay, det här är också något som vi behöver kunna. Ja. Så kan man själv söka det i playlisten på slöjdbiografen. Precis. Anders? Men det här var snabb genomgång i alla fall hur man kommer igång med den och får den att börja skriva ut överhuvudtaget. Superbra, för vi har flera elever som är supersugna på att göra komponenter till sina slöjdarbeten och det är superkul. Mm. Ska vi ta en sista titt innan vi avrundar här? Här nu jobbar den för fullt här inne. Jajamän. Och här ser man nu att den faktiskt börjar göra den här raketdelen där inne. Jajamän, de här stötterna. Ja, jajamän. Spännande. Men Anders, ska vi titta in? Tack för nu och lycka till. Hej då. Hej då.